God eftermiddag. Välkomna till TV4-nyheterna live. En mycket omfattande och allvarlig brist som finns i nästan alla datorer och smartphones kan utnyttjas av hackare som vill få tillgång till bilder, lösenord och annan känslig information som finns lagrad. Igår meddelade Google att man upptäckte den här luckan som finns i moderna processorer. Och det här har ju såklart fått mycket stor uppmärksamhet och till hjälp för att reda ut vad det handlar om lite där har vi IT-säkerhetsexperten Marcus Murray här. Marcus, som sagt, Google meddelade det här igår och det har fått spridning över hela världen. Ja, nej, men det stämmer. Det blir så för att det är en sårbarhet som påverkar i princip alla datorer, mobiltelefoner och andra devices. Så därför. Och vad är det handlar om då? Jo, det handlar om att man har hittat en sårbarhet i hur operativsystemet och applikationer pratar med processorn, kan man säga helt förenklat. Där man har kunnat bryta vissa säkerhetsbarriärer. Och det gör att en applikation kan läsa ut hemligheter från själva operativsystemet eller från andra applikationer. Och det gör att det blir allvarligt eftersom vi nu för tiden har massa olika applikationer i våran telefon eller våra datorer och så vidare. Och vad är det hackarna får möjlighet att göra då? Ja, det är lite olika scenarier, men till exempel så kan de läsa ut lösenord från andra applikationer. De kan läsa någons mejl potentiellt sett och sådana saker. Allt som skrivs och som lagras i minnet i datorn. Och om man tittar i företagsmiljöer eller i molnserver och sånt där, då är det betydligt värre. För då kan man ju komma åt andra företags applikationer eller väldigt känslig information som lagras där flera olika individer eller verksamheter använder samma dator. Man blir ju fundersam, hur kan ett sånt här pass övergripande och allvarligt fel existera? Ja, det är komplicerat att skriva säker kod och att bygga säkra datorer. Det är väldigt komplext. Det här är ett problem som sker i hur processorn hanterar minne. Och då har man gjort massa säkerhetsbarriärer. Men i och med att vi vill att datorer ska gå snabbare och snabbare så har man gjort vissa speciella nya funktioner och de har varit på bekostnad av säkerheten. Och här har säkerhetsforskare då hittat sätt att kringgå på grund av de här mer prestanda funktionerna som finns. Google gick alltså ut med det här nyligen, men det är någonting som man inom branschen kanske har känt till delar av i alla fall tidigare. Ja, vissa personer i min bransch då, i säkerhetsbranschen har känt till det här upp till ett halvår. Och det har att göra med att det här upptäcktes för ett halvår sedan. Men om man skulle publicera bristen direkt så skulle tillverkaren inte ha någon chans att åtgärda säkerhetsproblemen som finns. Så att nu har bland annat Microsoft och Apple och alla sådana stora tillverkare haft tid på sig att komma ut med så kallade säkerhetsfixar. Så att därför släpper man det nu. Det är så kallad responsible disclosure, att man tar ansvar och ger. Jag får tid att skydda sig. Men samtidigt, om det har varit känt under ett halvårs tid, betyder det att det finns en risk att hackare kan ha känt till det också? Vet vi om det här har använts någon gång? Vi vet inte om det har använts någon gång. Det finns alltid en risk. Och man ska ju ha klart för sig att om människor som sitter på Google kan hitta såna här brister så sitter det ju lika mycket sårbarhetsforskare i olika försvarsorganisationer, både i våra allierade länder och i de som är traditionella gamla motståndare. Där man sitter på den här typen av sårbarheter sedan tidigare. Så att det är möjligt att det här har varit känt. Är det troligt? Det är troligt att man har tillgång till den här typen av sårbarheter. Och man har ju hittat sårbarheter, det går ju tillbaka väldigt många år i tiden. Så att den här attacken funkar ju på system och har egentligen fungerat i långt över 10 års tid. Hur vet man om man är drabbad? Ja, det är en intressant fråga också därför att det är väldigt svårt att se om man är drabbad. Det är nästintill omöjligt därför att när man läser ut direkt ur minnet via de här kanalerna som man angriper så kommer inte det några loggar eller någonting. Så att det är i praktiken omöjligt att se det definitivt för gemene man. Och hur påverkar det bekämpningen av bristen? Ja, när det gäller att bekämpa det här för var och en, då är det vissa enkla principer som man måste tänka på. Och man kan inte själv gå in och förändra hur processen beter sig, utan det handlar om att ladda ner säkerhetsfixar från tillverkarna. Har man en gammal telefon eller ett gammal dator där man inte längre får uppdateringar, då är det dags att handla ny. Sen är det också som så att hela det här problemet går inte att säkerhetsfixa bort. Så att man ska också vara lite försiktig med vilka applikationer man laddar ner och sådana saker. För att en applikation som är illasinnad, den kan alltså läsa ut data med hjälp av den här sårbarheten ur andra applikationer.
kan man skydda sig helt och hållet, skulle du säga? Jag tror att de allra flesta kan skydda sig tillräckligt om de bara följer de principerna. Så är det. Mm. Men när vi säger att det handlar om de flesta moderna smartphones och datorer, då menar vi verkligen de flesta, nästan alla? Vi menar nästan alla. Samtidigt vill jag inte att man ska vara för alarmerande, därför att det krävs vissa saker för att det här ska fungera. Man kan inte bara sitta på internet och sikta på din telefon och ta över den, utan det krävs att du laddar ner någonting som du kanske tycker verkar schysst. Och normalt sett så det värsta som kunde hända är att det inte var en trevlig applikation, men nu så kan den påverka andra applikationer. Det är där problemet sitter. Mm. Så helt plötsligt kan en dåligt spel egentligen kanske ta ut hemligheter från alla dina olika appar som lösenord och sånt. Men med det sagt, är det privatpersoner eller är det myndigheter och liknande som ska vara mest oroliga för det här? Jag är helt säker på att det är myndigheter och stora företag som är mest oroliga för det här. När privatpersoner drabbas av en sån här brist, då kommer det ske väldigt brett. Därför att det är en ganska komplicerad brist. Då kommer någon tänka att nu ska jag stjäla inloggningslösenord för 1 miljon människor och så kommer man lansera en sån attack. Eller nu ska jag ta bitcoinlösenordet för allas bitcoinplånböcker som jag någonsin kan komma åt. Och det kommer vara statsfinansierat förmodligen och en väldigt bred attack. Mm. Så att se ett scenario framför sig där hackare går in och handplockar information hos den och den datorn är ju extremt orimligt, man tror. Då är det någon som är väldigt viktig i sin verksamhet eller yrkesutövning. Det är inte någon som kommer bara random ha otur. Mm. Vi ska ta en kort paus här i studion. När vi är tillbaka ska vi ställa lite fler frågor till Marcus och förhoppningsvis också några frågor från er tittare. Alldeles strax ses vi igen. Jag välkomnar tillbaka till TV4-nyheterna i TV4 Play. Vi ska passa på att uppmana era tittare också att om ni ser det här via appen, gå gärna in på vår Facebook-sida och ställ era frågor där om ni har några. Annars tycker jag att Marcus Murray här i studion gör ett utmärkt jobb att svara på det. Jag undrar i alla fall. Och här bakom har vi en förklaring av hur det här intrånget fungerar. Vill du visa? Ja, nej men absolut. Man kan säga att det är två stycken olika typer av attacker man pratar om. Den ena heter Meltdown och den andra heter Spectre. De har en tendens att hitta på häftiga namn som upptäcker sådana här. Men Meltdown, den riktar sig mer mot datorer därför att det här är ett problem som bara finns i Intels processorer. Och de används mest av just datorer som Windows och Mac och sådana saker. Spectre, det är sårbarhet som går att köra på olika typer av processorer, även på ARM och AMD. Så att det är de processorer som även finns i smartphones och iPads och sånt, men också i datorer. Så man kan se att det finns en skillnad här. Och det här kommer därför gissningsvis företrädesvis drabba företag. Medan det här är en mycket stor risk att det drabbar stora baser av användare. Och vad är den stora skillnaden rent i effekt då? Jo, attacken Meltdown, den gör att man kan ta över inte bara andra applikationer utan även hela operativsystemet. Och det här blir viktigt därför att om du har molnserver och sånt där det körs väldigt många olika kunders och olika människors funktioner, då kan man ta över en hel molnserver. Här kan du egentligen bara ta över andra applikationer.
Så vad kan hända då? Jo, tar man över den applikationen lokalt på enheten eller är det en applikation man tar över hela användningen för eller styrningen av? Ja, men det är en bra fråga och det är nämligen så här, man kan inte bara sitta på internet och sen säga att nu vill jag ta över en viss data som finns på internet utan du måste lura någon här att ladda ner en app eller göra någonting där man kan köra kod i deras data. Det vanligaste är att ladda ner en app. Så den här appen kommer då få tillgång till alla andra applikationer här. Och det betyder att om du har en mailapplikation, om du har en lösenordshanterare eller om du har en webbrowser där du skriver in lösenord till olika saker, då kan den läsa ut alla de hemligheterna och skicka upp dem till den som kontrollerar appen. Och det vill man inte. Så jag tror man kommer hända på bred front om det händer. Här i Meltdown-fallet som bara drabbar datorer, där kan du inte bara ta över andra appar utan det underliggande operativsystemet. Och där har du själva inloggningslösenorden till exempel Windows eller såna här saker. Och även i molnet så har du så kallade virtuella datorer. Där du kan, som kund kan du ladda upp och köra din egen applikation. Men då kanske kör en massa andra kunders applikationer. Då kan du gå in i dem och ta över dem. Så det här är egentligen allvarligare på bred front, men det här är allvarligare för gemene man. Mm. Sen finns en skillnad till. Det här går i princip att säkerhetsfixa bort. Så här kan man ladda ner den senaste uppdateringen och sen ser man skyddad. Och det är den som hade lanserats här nyligen när man offentliggjorde det här? Båda de här har lanserats. Den här däremot är lite krångligare så att den här kommer olika typer av säkerhetsuppdateringar men det kan fortsätta över tid. Dessutom är det mycket färre människor privat som uppdaterar sin smartphone regelbundet än vad företag uppdaterar sina servrar och datorer. Så att det här kommer vi få leva med säkerligen under flera år, men så här kommer man ta hand om så fort som möjligt. Men det handlar om hur som helst att man behöver uppdatera det manuellt. Det är ingenting som kommer sömlöst eller automatiskt. Ja, men så funkar det. I företag så har man ju byggt egna sina funktioner ofta där det händer automatiskt, men på privatsidan absolut. Mm. Helene ställer en fråga här, Marcus. Hur är det om man delar någonting från någonting som någon annan lägger upp? Finns det en risk att man smittar då? Om det är någonting som kan exekveras, alltså om man delar ett program eller någonting. Sprider ett mejl? Alltså mejlet måste innehålla någonting som körs. Så att, om det ligger ett Word-dokument i det mejlet och den har funktion som kallas för makro eller någonting, ja, då kan det hända. Mm. Så det krävs att man råkar dela någonting som är farligt. Problemet med den här sårbarheten är att den här farligheten blir ännu farligare på grund av det här. Då. Vilka appar, när vi pratar appar, skulle du säga är mest teoretiskt då, utsatta för det här? Handlar det om stora appar som Facebook eller Outlook eller är det nya mindre appar som folk försöker ladda ner? Vilka är potentiella måltavlor? Ja, det beror på scenarierna och så är det i vår värld. Om man tittar på saker som är historiskt, då har man ju till exempel i värsta fall har man som en statsfinansierad angripare, alltså någon som har väldigt mycket resurser, kanske har påverkat en applikation som väldigt många har och litar på. Tänk dig att ett antivirus till exempel får in en sån här kod i sig. Då kan det påverka massa andra saker. Och ett antivirus har höga behörigheter, men det kan också vara ett spel eller någonting. Så att, det finns ingen specifik applikation som är viktigare än någon annan, men typ saker som många laddar ner, men där själva företaget som levererar den antingen har onda avsikter själva eller att de inte har kontroll på vem som bidrar till koden, att man kan bryta sig in och påverka den koden. Mm. Så det låter väldigt avancerat, men det är så det går till i världen idag. Vi har fått en till fråga härifrån Mia som undrar om hackers även kan styra till exempel öppnandet och stängande av broar och datorer som styr kärnkraften. Frågan kanske, jag vet inte om den är direkt kopplad till det här. Men... Nej, det är inte direkt kopplat till det här, men det är definitivt så att det är möjligt. Så fort som vi digitaliserar och såna här saker, så är det klart att vi exponerar dem för hackare. Men Mias fråga handlar ju om hackare som attackerar infrastruktur och samhällsinstitutioner. Kan man i ett skräckscenario teoretiskt stora sig för att det här kan påverka valutgångar och liknande? Jo, men det kan jag tänka mig. Om man har bra timing och kan påverka en stor del av en befolknings telefoner och datorer, då kan man ju få dem att se nyheter som inte stämmer eller läsa ut hemligheter om hur de tänker och välja vilka man ska påverka och så vidare. Så att det är klart att det är möjligt. En annan sak är att om det kan användas för att ge sig på populära servrar och sånt där många konsumerar information ifrån, då kan det ju vara ett problem då.
Däremot ska man veta en sak. Den här kan inte i sig köra saker på din telefon, utan den kan läsa ut hemligheter. Så att den kommer eventuellt kunna hitta lösenord och sånt, så den kan logga in sen och göra dumheter. Och när du pratar om att måltjänster kan vara måltavlor, vilka myndigheter exempelvis i Sverige använder måltjänster utbrett? Ja, det är ett flertal myndigheter som använder molntjänster i Sverige. Det har varit ganska diskuterat också. Molntjänster är ju olika saker. Det är inte bara att man går in till Facebook, utan det kan vara att man lägger ut, man outsourcar och lägger ut funktioner i molnet som någon ska ta hand om. Så att det är ett stort antal. Det kommer bli fler över tid. Mm. Och det är en bra fråga, för att det är en risk med det naturligtvis. Mm. Hur oroande skulle du säga att det här är, eller hur allvarligt ska man se på det? Jag tycker att i nuläget så är det här inte så extremt allvarligt för gemene man. Om man är ett viktigt företag eller myndighet, då tar man det här på ett högt allvar och börjar göra åtgärder just nu. Däremot om det skulle bli en sån här massattack, då kommer det här ändra allvarlighetsgrad. Om koden blir väldigt tillgänglig och om den börjar användas. Mm. Med tanke på att felet har funnits ett tag, även om man har presenterat en fix mot det, vilket förtroende ska man ha att de stora IT-företagen motverkar sånt här och håller användare med onda avsikter borta? Man ska ha ett högt förtroende för att de stora tillverkarna gör sitt allra bästa. Det ska man, för deras existens hänger på det. Däremot så har man ju större problem om man har utdaterade versioner. Säg att du har ett gammal Windows XP eller Windows Vista, eller om du kör en gammal Android eller iPhone eller någonting. Då kanske du inte får säkerhetsuppdateringar längre. Och då får du bara hjälp om du köper nytt. Då är det dags att uppdatera. Det hela handlar alltså om en brist i processorer hos de flesta moderna datorer och smartphones. Det handlar både om iPhones och Androids och Macs och PCs. Ja, det mesta som man kan tänka sig emot. Och det här är alltså någonting som hackare kan utnyttja för att få tillgång till hemlig information, känslig information som finns lagrad på diverse olika enheter. Dock krävs det, Marcus, att man aktivt laddar ner någonting eller kör någon programvara som är skadlig. Ja, eller som är till synes legitim men som då kan göra skadliga saker. Mm. Vi säger ett stort tack till Marcus Murray, IT-säkerhetsexpert, med oss här och förklarade vad det hela handlar om. Vi säger också stort tack till er som ställde era frågor på Facebook och såklart alla er som var med oss här i TV4-nyheterna live. På återseende.